Hej på vänner, Fredrik här igen. Ja, vad ska vi hitta på den här gången då? Jo, jag hade tänkt att jag skulle dela med mig om hur jag gör när jag gör svenska undertexter till mina videor. Hur jag skapar undertexter på svenska och sen kan översätta till andra språk väldigt enkelt i YouTube. Så ja, är ni intresserade? Så häng med, så kör vi. Ja, sådär. Då har jag laddat upp en ny video på YouTube-kanalen. Och som ni ser här så är synlighet olistad. Så har den olistad nu med det vi ska göra. Som sagt var, här har vi något som heter undertexter. Här ska vi gå in snart. Men först måste vi ju då få våra undertexter. Och då använder jag mig av något som heter textamej.se. Då går vi in på texta mig. Här står det länk till klipp. Och då måste vi ha vår länk, vår URL till klippet. Då får vi gå ner här till vår video. Videolänk. Då tar vi och kopierar videolänken. Går upp. Klistrar i vår videolänk. Skriver in din mailadress och sen vill vi ha den tidkodad SRT för video. Sen får man då trycka, jag godkänner och sen trycka här texta. Sen är det en robot som i bakgrunden fixar text till din video. Och det kommer på mail och när du får det mailet så får du ladda ner den på skrivbordet eller någonting då. Ja, sådär. Då har roboten fixat och trixat med min video. Och så har jag SRT-filen som den textamej.se har ordnat till mig. Då går vi in här, undertexter. Överför fil. Med tidkodning, ja. Här, hämtade filer, ligger filen då som jag då ska öppna till min nya video. Sådär. Då har vi undertexterna här vartefter. Och det här är den stora saken, det stora arbetet att redigera, för den här roboten den översätter rätt lustigt ibland, man får goda skratt ibland. Men vartefter så tittar jag på videon och sen så redigerar jag vartefter framåt jag tittar på videon då. Så vi kan börja lite här. Så ser ni den här som går hela tiden, det är ju en tidsaxel. Och så kan jag pausa när som. Nu pausar jag. Hej på vänner, Fredrik precis lätt. Nej, det blir ju lite konstigt va. Jag ska höja lite så jag hör mig själv. Vi börjar om. Hej på vänner, Fredrik här. Ja, precis. Let's start a journey. Och det... Då är det hej på er vänner. Fredrik här, säger jag. Och då får man ändra i sin text här. Som sagt var, roboten är lite som den är. Men det är enklare så här än att skriva manuellt allt från början. Och sen så får vi titta igen här hur det blir synkat och så vidare. Hej på vänner, Fredrik här. Ja, fast jag tycker ju att den kom ju lite innan här, eller hur? Så att jag får ju försöka synka texten med mitt tal här när jag börjar prata. Hej på vänner, Fredrik här. Ja. Där någonstans va? Jag drar ut den lite till. Och jag drar upp den
Den är väldigt känslig så att ni kan kanske liksom jag bli lite halvtokig ibland på det här. Men så är det. Hej på vänner, Fredrik här. Ja, precis. Då har vi första delen här. Som är hej på er vänner, Fredrik här. Och den tycker jag är väldigt synkad nu. Den är okej, tycker jag. Hej på vänner, Fredrik här. Ja, precis. Och sen så får man fortsätta. Flytta på de här till exempel, hela, så kan man göra. Man ställer sig här och får den där pilen som ni ser. Och det är väldigt kinkigt ibland. Då kan man dra den här och så vidare. Och så får man fortsätta då, tidslinjen. Och när man är klar, trycker man klar här. Så jag har lite arbete här nu framför mig. 25 minuter redigering. Alltså att göra undertexter till sin video har sina fördelar. Som jag delade förra videon, det är många som tittar på videor enbart på telefon i kanske lägen där ljud inte är optimalt. Och då finns det text att läsa. Samt att YouTube rankar våra videos högre med tanke på att vi har undertext. Så att jag kommer nu att fortsätta med mitt arbete här med redigering av text. Så fortsätter vi senare. Ska jag förklara hur det går till. Ja, sådär. Då har jag översatt min 25 minuter långa video. Och det var lite roligt. Det brukar alltid bli roligt när man ska justera, redigera text som en robot har skrivit. Tydligen skulle jag ringa Anna, stod det i en textrad här. Ja, men det är som det är. Det är mycket jobb ibland. Så försök att prata tydligt när ni spelar in. Ja, då går vi vidare här. Då går vi upp här på klar. Trycker där. Så bearbetar han din text. Tar en liten stund här. Ja, då har vi undertexter klara här. Och det jag brukar göra då, det är att gå in här på undertexter för videon. Och när vi har gått in här efter vi har skapat undertext på svenska så har vi undertext publicerad här. Här kan vi också redigera. Titel och beskrivning har vi faktiskt redan skrivit på svenska. Undertexter har vi skapat nu. Så det jag vill göra, jag vill ha norska, danska, finska och engelska till undertexter till den här videon. Så då går vi in här, lägger till språk. Sen kan vi börja med till exempel danska. Och varför gör jag det här då? Jo, det är att ge YouTube förutsättningar och möjligheter till att kunna bredda och dela med sig av videon till andra språk. Ja, och det jag vill göra nu, det är ju att lägga till titel och beskrivning på danska. Så då börjar jag med att lägger vi till här. Beskrivning, ladda ner. Då gör jag som så att jag kopierar de här texten. Som jag har för min titel och beskrivning. Kopierar. Går in här. Klistrar in texten där. I Google översätt. Går in här. Och hämtar danska. Där har vi danska. Och whoops, så har vi den här texten översatt till danska. Så går vi längst ner här. Och trycker där. Kopiera översättningen. Då går vi in på mina undertexter här. Och klistrar in danska översättningen. Så. Och det som är titeln. Samma sak här. Nu vet jag att det är samma text här som i titeln på beskrivningen. Så jag kan ta den här. Kopiera. Och lägga in där. Whoops! Så är det klart. Publicera.
Samma sak gäller för danskan här. Nu har vi ju översatt från svenska till danska, titel och beskrivning. Då tar vi och lägger till undertexter. Och här är det väldigt skönt. För har du gjort en svensk text så kommer den översätta det automatiskt till danska. Så det enda vi behöver göra här är att trycka en gång. Så översätter den till danska. Direkt publicera. Ja, då fortsätter vi. Tar vi norska. A, B, C, D, E och så vidare. K, L, M, N. Här någonstans ska det vara. Norska. Ja tack. Lägg till. Och samma sak här. Då går vi in på Google översättning och här har vi ju redan svenskan. Så vi behöver gå in här och så trycker vi på norska. Och whoops, så har vi norskan där. Samma sak här. Kopiera. Så går vi tillbaka. Så lägger vi in här. Klistrar vi in. Och nu har vi norsk översättning från svenskan. Och titeln är ju densamma här som ska upp hit till titeln. Så jag kopierar den och klistrar in den. Ja, då har vi titel, beskrivning på norska. Publicera. Och samma sak för norskan här. Då trycker vi in lägg till undertexter. Översätt automatiskt från vår skapade svenska. Undertext. Publicera. Ja, och det här gör ju att YouTube har möjligheter att kunna bredda och sprida videon på andra språk då. Och som du såg när jag la in ett språk här. Låt säga att vi tar, ja vad ska vi ta? Filippinska. När vi lägger till här så finns det något som heter här, Translate. Ja, och det är TubeBuddy som har den funktionen. Då behöver man ha en premiumklass på den. Som, ja, den kostar lite pengar. Men jag tycker det går lika bra att köra Google översätt. Så. Nu har vi på videon automatisk textning när folk kommer till videon. Och YouTube märker att de har ett finskt tangentbord. Då översätter den titel och beskrivning automatiskt med det jag har skrivit för videon. Den börjar de titta på videon så har de undertexter på finska också. Så det här är väldigt enkelt. Det stora jobbet det är att börja göra sin undertext på svenska. Sen är det bara att automatiskt översätta. Så är det med det. När ska vi ta semester från